Man kan även bottenmeta i havet. Här är vi på en utflykt till Kullaberg i Skåne. Det roliga med att fiska här är att man aldrig vet riktigt vad som nappar. Som bete använder vi mest räka. Men även fiskbitar, maskar eller maggots går bra. Tacklarna är detsamma som tidigare, det vill säga paternoster. Vid kustfiske kan både ett vanligt och ett bakvänt paternostertackel fungera bra. Båda kan fungera bra vid annat mete också, men just i havet verkar det oftare fungera med ett bakvänt tackel än när man fiskar efter vitfisk. Vi håller oss till det vanliga här, men som sagt, testa gärna att byta plats på kroken och sänket. Som vanligt ska man anpassa kroken efter hur stort bete man använder. Om du bara använder skärten från en räka kan en krok i storlek 8 vara lagom. Men agnar man helst med en hel räka kanske en krok i storlek 2 passar bättre. Medelvägen kan då bli att använda en krok i storlek 4 eller 6 som vi gör här. Som tafs använder vi lina mellan 0,30 och 0,35 eftersom man har mycket klippor och tång som man kan fastna i. Man vill ju inte bli av med kroken i vartannat kast. Knuten mellan tafsen och huvudlinan beror på vilken huvudlina ni har. Använd en 4-ton waternot om du har nylon som huvudlina. Det man särskilt kan tänka på är att använda en tafslina som har lägre brottstyrka än vad huvudlinan har. På så sätt blir man förhoppningsvis bara av med kroken och tafsen om man fastnar med kroken i botten. Eftersom man ofta fiskar långt ut eller ganska djupt så använder jag alltid en flätad lina som huvudlina när jag bottenmetar från kusten. Den ger direkt kontakt med tacklet och minsta lilla napp syns eller känns i spöet. En annan stor fördel med flätad lina är att mothuggen alltid blir bra. För att fästa tafsen i flätlinan använder jag ett läkande där jag ser till att stumpen som blir över när jag knyter fast läkandet blir minst 25 cm lång. I änden på den stumpen fäster jag sen sänket. Istället för att använda ett vanligt sänke kan man med fördel använda ett 60 grams torskdrag som sänke. Givetvis utan krokar. Ett drag blänker mer än ett sänke och kan locka till sig fisken från ett större område. Jag måste råda er att om ni ger er ut på ett klippigt och stenigt ställe som Kullen så blir det billigare att använda stora muttrar som sänke tills ni har lärt er vart man kan kasta utan att fastna. Om man ska kalla detta kustfiske vet jag inte, men i vilket fall som helst är det inte lika naturskönt in i Malmös hamnar som det är på Kullen. Detta fiske har dock också sin charm och är som bäst under den kalla årstiden, då man ändå inte kan fiska så mycket annat här i Skåne. Det är ju inte alltid vi har pimpelisar. Fisket i hamnarna kan vara lite nyckfullt och beroende på väder, vind och strömmar så kan det vara bra på ett ställe och helt dött på ett annat. Var det är bra respektive dåligt, det lär man sig bara genom att prova de olika ställena. Tacklarna vi använder är samma gamla paternoster med kroken på den långa tafsen. Ni ser här också att jag emellanåt vevar några vevtag. Det är inte för att dra in tacklet utan för att spänna upp linan som i ett par minuter efter utkastet kan hålla på att slakna. Och vid sånt här fiske är det jätteviktigt att man verkligen ser till att ha linan spänd. Annars kommer man att missa många napp. Man vevar sakta så mycket att spötoppen böjer sig lite grann. Ligger inte sänket kvar när man spänner upp försiktigt så har man antingen inte spänt upp tillräckligt försiktigt eller så har man för lätt sänke. Vi skulle här visa att man kan fånga plattfisk som skrubba och sandskedda. Men det enda vi lyckades fånga var en torsk. Detta är som sagt inte den mest natursköna miljön man kan uppleva, men det är definitivt ett trevligt fiske för det mesta.